fuck is... This is what I'm living with. We're right, Ella. Oh my god, I think the grey one is losing. I think my man is losing. Oi, lamp. Wow. Roll it and put it in there. Oh, yeah. Almost got. Be gentle, senpai. Look at that motherfucker. Look at this. Damn. Är det gott? Ja. Jag har bevis på att ditt barn äter en morot, Jojo. Gott! Jättegott! Goggle, goggle, goggle. Goggle, goggle, goggle. Goggle, goggle. Okej, jag ska försöka och ja. Oj, nu råkar jag film. Ja, pappa, jag är ditt himmelrike. Jag filmar. Fall, fall, fall. Ja, det där är Miros. Men låt, han ska ju sova, Elvira. Han ska sova. Ja, ja, precis. This is how what the first time is gonna look like. Elvira,